när jag gick ut på fotbollsplanen på gamla Söderstaden, så var det alltid så här att jag ville alltid vara en hjälte när jag gick därifrån. Men och sen visste jag liksom att bjuder jag på någonting här så kommer det hända någonting här på, alltså själva arenan, supporterna kommer bli, de kommer liksom älska det här också, och sen kan vi verkligen bygga något fint framöver. Det är det här jag kommer sakna. Tugget i omklädningsrummet, bortaresorna, bussresan, du vet, och vad det ännu är liksom. Det är de här ögonblicken som har varit en av det roligaste i livet som fotbollsspelare. Att man skrattar, man mår bra, man träffar polarna. Vi liksom, ja, men vi har trevligt tillsammans. Och grabbarna är ju helt underbara, för att de kommer jag verkligen sakna liksom. Det här intima liksom som har varit. Ja, men sista hemmamatchen kommer det väl vara ganska mycket folk här inne, kan vi tänka. Och den känslan då, ponera att du får speltid. Och känslan du skulle bära med dig när slutsignalen då går, liksom att få lämna det här. Hur tänker du runt omkring det? Nej, men så är det ju. Det kommer ta slut, och jag vet att jag börjar närma sig sitt slut, men just nu så vet inte jag hur jag kommer ta det. Jag har inte försökt tänka så mycket, och jag vet att det kommer vara väldigt känslosamt. Mm. För min del i alla fall, och för många säkert också. Och även för min familj. Jag har två barn, vi ska få den tredje snart. Mm. Ja. Min fru Caroline hon har kämpat lite i alla dessa år, och ja, vad ska jag säga, jag har henne att tacka för allt. Även min son Leo liksom känner att han vill ha tid för mig liksom, och han är glad att på något sätt att jag ska sluta. Han har sagt det liksom, skönt pappa att det här är ändå sista liksom. Och nu är han glad liksom att nu kan pappa i alla fall ha tid för mig, säger han. Jag tänker då, ett avtryck då, om vi avslutningsvis här rör oss tillbaka för en vecka sedan. Först då frisparken, den tredje i samma kasse mot Göteborg, tre år i rad. Men det som händer efteråt är ju helt enormt. Liksom. Vad känner du där? Vad händer? Nej, men grejen är så här att jag tror att det som jag har sagt, det är menat. Mm. Är det någon som ska göra det, så är det jag som ska göra det. Frisparken är något som jag har gjort. Att jag gör det tre år i rad mot Göteborg. Mm. Samma veva så springer mot supporterna. Att du ens tänker att det ska komma en öl. Att du ens ska fånga den ölen. Mm. Ens att jag ska dricka den ölen, som är det som är kvar. Det är ju som att du drömmer dig bort just nu. Mm. Jag tror att det är mer att hur jag fångar den är otrolig split vision i det. Mm. Som jag inte kan förklara hur snabbt det gick till. Det är som en saga, det är någon fantasi. Det är någonting som, jag har sagt det finns Gud, jag är troende. Han ger mig detta som, för att jag är så jävla värd detta. Mm. Han ger mig en fin avslutning. Och grejen är så här, jag tror att ingen av spelarna har fattat att jag har catchat en öl från supporterna och druckit det sista som är kvar i den. Kanske en sån här bit. Och jag luktar öl i käften. Och vad tror du grabbarna säger när de kramar mig efter liksom så här, bara luktar öl i hela munnen? Fan, vad Kenny har gjort på bänken egentligen? Har han dragit i sig några öl eller? Vad är det som händer liksom? Ja, men du vet, och jag försöker förklara för grabbarna. Ni måste ju se det sen, videoklippet, för det kommer ju ut sen efter någon timme hit och dit. Så har ju folk direkt sett det. Tror inte jag att folk förstod heller vad som Nej, hände. Nej, för jag liksom inte catchar i det sekunden liksom, woof, woof. Och sen är det bara, ja, men jag häller i med det här tror jag. Vi avslutar med en fin målgest liksom, woof. Sen bara och sen skickar upp den på läktaren och så, ja. Och sen liksom ingen som uppfattar vad som händer. Det går ju så fort i allting. Ja. Magi. Ja, det är ju magi. Det är. Alltså hur mycket kärlek det är liksom. Hur mycket de älskar en. Och hur mycket jag har gett dem. Hur mycket vi har liksom gett till varandra kärlek. Mm. Hur mycket Hammarby betyder för mig. Och för de här underbara människorna. Så jag menar, jag är otroligt tacksam liksom. För den här tiden jag har fått vara med och bygga
skapa någon historia, fina minnen tillsammans med våra fans.